Sedan början av sommaren 2010 har byggnadsnämndskontoret arbetat med att ta fram en plan för Sjötorgets utveckling i Östhammar. Nu ligger den första idén om parkområdets utformning klar. Om allt går som beräknat kan sjöfronten få en ansiktslyftning redan till nästa sommar. Vi har ju byggt oss ifrån vattnet under 100 års tid i Östhammar genom att fylla ut gamla strandlinjen här. Och nu så gör vi det mer attraktivt genom att skapa aktiviteter som inte är kommersiella och även då bjuda in handeln till det här området genom att vi rustar upp det som varit Sjötorget tidigare. En gammal handelsplats från 1800-talet faktiskt. Förslaget innehåller en helt ny handelsplats med en länga handelsbodar kring hamninloppet i Östhammar. Handelsbodarna ska lokala handlare kunna arrendera. Den kommersiella delen består i restauranger och försäljning av lokalproducerade varor. Och sen så ska vi skapa aktiviteter som, ja, några bra exempel kan vara att man ska kunna gå ner hit och spela boll och vi ska ha lite stora schackspel och sånt där tanken. Sen ska vi också utveckla lekparker för både små och stora barn då. Detaljplanen ska ut på samråd till alla som blir berörda av förändringarna. Under våren 2011 hoppas man att detaljplanen är godkänd och därefter kan bygget sätta igång. Ja, till nästa sommar då så ska vi försöka få hit handeln till att börja med och det kräver i sin tur vissa förändringar i parken. Sen hela stadsparksprojektet, det kommer vi behöva göra över ett antal år för att det är så stora projekt så att det går inte att göra på en gång. Utan kanske 3-4 års tid så kommer stadsparken också upprustad då.